Eu optei. Håll kontakten så att hon inte glor utåt i alla fall. Och släpp inte kontakten riktigt i svängen här borta. Bra! Bra! Super! Jag tror du fick en ny dimension här. Gå med henne som du gör där. Varvet runt. Bra! Bra! Super! Duktig! Bra. Ja, det räcker där. Ja, precis. Bra. Det räcker där.